Ja, håller på slingen där på andra sidan också. Men inte för långt fram. Nej, nej. Så långt bort du kan, men utan att de kläms där. Ja, jag tajtar lite ner på nästa gång. Ja, gör det. Så. Sen den slingen här vill jag ha längre bort. Sen när den är fast där, va? Så tar du tag i repen där, va? Ja. Ja, jag ska längre bort. Vilket? Mitt är sling. Min? Ja. Det är så. Ja, där. Så långt bort du kan. Ja. Utan att den växer. Ja. Där blir den bort. Nu tar du slingen. Nu ska jag ha ut den lite till. Du styr med linan där, va? Okej. Okay. Går du ut, så drar du båten ut och står lite. Så här. Nu är det så långt. Ja. Mm. Ja, du håller dig på den sidan, Martin. Så kan du hålla där. Jag kör mot fel. Martin, ska gå på det hållet. Du kan styra båten. But I need commandos in English or German? du drar lite på det. Du kan få. Lite så. Nej, det vänder han inte. Nej, det vet du nu. Ja, it's alright. Vi tar en touch på. Vi kollar föran. Ja, visst. Går de fri där eller? Ja, visst. Går de fri? Ja. Du, han kan inte hålla längre i snöret där. Jo, men... Akta! Ja, på! Jo. Fan, take it. Va? Yeah, it's alright. Go ahead. Flip. Flip. Listen. Flip.
Du måste svara på engelska. I got that one. Akta, den går i den. Nej, vi gör det som jag säger. Bra det. Ja, ja. Bra. Okej. Det var bra. Det var bra. Det var And can you stand there? Where? And line. Yeah. So you can stand a little bit further. It's has to go out a little bit more. Yeah. Oh, yeah. There's none. No. Oh, over there. Vi ska ha ner. Ja, det var ganska ner. Vi får väcka slingen då. Nu gör du så att du kopplar väck den där. Så kopplar du upp och jag väck den där. Båda? Ja. Ja, jag har som drar med den slingen bort eller? Ja. Tar du den under där? Ja. Så. Så det är ingen fri där, va? Ja. She's in the water, in Wannsee. By the sunset. A beautiful karma. Ja, den, så inte den slår emot, den här bordläggningen där. Ja, det här finns det bra skydd. Eller du menar med... Ja. Nu styr du, du tar ju repet där, eller ja, du kan ta så. Då kommer den på dig, va? Ja.